Ja, hejsan och välkomna till en ny video med mig, Svåge, här på Minnesvi och som är Sveminis kanal. Idag tänker jag prata om varför vi inte blev nominerade till Guldtuben. Och den simpla anledningen är att vi tror att det är någon som ligger bakom det hela. Någon kraft som ligger bakom det hela. Jag och Sveamini har gjort lite research på det här. Och vi har nu upptäckt att efter att vi har pratat om Lennart Blad så har vår kanal exploderat. Och även när vi pratat om Edvard Blom. Så jag tror att anledningen varför vi inte blev nominerade var att vi inte skulle få ha den uppmärksamheten som vi har fått. Just för att vi inte ska sprida det här vidare. Och jag tror att anledningen är att det är Illuminati som ligger bakom det här. Och den amerikanska regeringen. Till samarbete med den svenska regeringen. Jag tror det är någonting med systemet. Systemet bygger på att det finns en grupp som finns idag här i världens samhälle. Då, som säger vad vi får göra och inte får göra. Och jag försöker bygga upp det här systemet. Jag har själv träffat Lennart Blad. Vi har pratat lite om det här, hur vi ska kunna förbättra systemet. Och det har slutat med att Splay faktiskt har sagt till oss att vi inte får vara med. Det vi tänker göra nu med Splay, det är att vi kommer anmäla dem. Och sen kommer det troligtvis inte hända någonting, för det är så systemet fungerar här i världen. Där är de personer som regeringen, eller Illuminati då, väljer att ta med. Jag tycker det här är helt oacceptabelt. Ni får gärna gilla videon om ni tycker likadant. Men jag tycker att det är hemskt att personer som förtjänar det väldigt mycket och kunna vinna den här guldtuben, som jag och Sveamini borde få göra. Vi har även märkt att det finns ett visst samarbete här också. Att Jockeboy har faktiskt sagt till Splay att inte följa det här systemet. Men hur svårt är det att ge sig från ett system? För då får man ju hela världen mot sig. USA, alla de stora makterna, Saudiarabien, Syrien, liknande sådana där grejer. Då kommer man få dem efter sig. Och det är väldigt farligt, förstår ni. Och så jag förstår om Splay inte riktigt vill lämna ut några uppgifter om det hela. Men jag tycker det är riktigt hemskt att sånt här ska hända. Speciellt när Splay är så pass stort. Guldtuben är någonting som vi ville nominera oss själva till. Och så vi troligtvis, i och med att vi har växt så mycket den senaste tiden och blivit så himla stora. Så tror jag att vi har haft en chans att kunna gå med i själva guldtuben och kunna vinna något pris där som årets stjärnskott kanske. Men sen finns det de motståndsrörelser som står emot det här med Splay. En av dem är Hydra. Han vill också följa med det här tåget och stoppa det groteska spelet som Splay håller på med och det här systemet bygger på. Då. Det är riktigt hemskt att de ska behöva göra så. Speciellt mot oss som är lite mindre youtubers men ändå har vi vuxit riktigt snabbt. Hydra fick några 100 000 subscribers på ett halvår eller något liknande sånt där. Och han blev inte alls nominerad till Guldtuben. Det här betyder att det är uppgjort. Göra. Det här är vad systemet har gjort. Vi kan inte längre säga vad vi vill. Vi kan inte längre göra vad vi vill. Det är helt oacceptabelt att ett system som bygger på att vi inte får säga vad vi vill längre. Vi får inte säga vad vi vill längre i vårt egna land utan det är att vi ska bli jagare utan den svenska regeringen och Illuminati. Lämna ut hemligstämplad information eller någonting som vi får göra egentligen. Så kommer vi bli jagare för resten av våra liv. Om vi säger verkligen vad som försiggår innanför Area 51. Som jag vet själv. Där Illuminati sitter. Nu borde inte jag säga det här, men jag säger det ändå. Illuminati finns i Area 51. Jag förstår det. Det är tungt att ta in alltihop det här. Men jag vet det. Och Hydra har själv hackat in sig på deras nätverk. Och där har de hittat filer som heter Illuminati. Och det här betyder att Stefan Löfven, som är vår statsminister just nu, är medlem i självaste Illuminati. Han har byggt det här systemet med hjälp av Donald Trump, Clinton och allihopa vad det nu heter, Obama, den svarta presidenten liksom, och vidare för sig gå sådär. Är det här en plan bara de hade mot oss? Vi svenska medborgare, vi har en polis som håller på att gå under. Betyder det här att kanske någon IS kanske ligger bakom alltihopa? För de håller på att ta över världen just nu. Samtidigt så har vi en idiot som sitter som polischef, Dan Eliasson. Han har inte ens en utbildning som att vara polis, han fattar ingenting. Varför ska vi låta sådana människor, okunniga människor, sitta där? Försöker de krossa världen just nu? Kanske är det IS som är Illuminati. Vem vet? Ja. Men jag vill tacka i alla fall för att ni har kollat på den här videon. Jag ställer en liten fråga där i alla fall. Ni får säga vad ni tycker. För vad jag tror så
IS är Illuminati. Ni får det så bra. Subscriba gärna på videon. Eller subscriba gärna på kanalen. Gilla videon. Alltihopa det där. Och så får ni ha det. Glaskalas. Hej hej.